sätta potatis på sommaren, det är ett jättekul sätt för att verkligen maxa odlingsytan i trädgården. Det kanske inte finns nog med plats för att odla så mycket potatis som man vill på sommaren. Och då kan man alltså dryga ut skördeperioden genom att sätta potatis på en plats där man redan har skördat någon annan gröda i trädgården. Och just den här bädden, den planterade jag, eller satte potatisen i juli i somras. Och nu har den hunnit att växa upp och den har också hunnit att vissna ner. För vi hade ju en väldigt, väldigt tidig frost i höstas. I september redan så kom det frost. Den här potatisen, den satte jag i somras, i juli, i en bädd där jag tidigare hade odlat lök. Och i juli sen så hade jag förberett den här bädden, rensat i ordning och krattat lite på jorden, men inga större förberedelser än så. Potatisen som jag använder har jag sparat från vårens sättning och den har bara legat och vilat i kylskåpet. Svårare än så är det inte. Det svåraste är att se till så inte familjen äter upp den faktiskt. Det är en blandad kompott med olika potatissorter som har blivit kvar sedan vårsättningen. Och det är oerhört enkelt att sätta potatis. Man tar en liten spade, gräver ett hål och så stoppar man ner sin knöl. Och svårare än så är det inte. Här har jag också täckt potatisen med gräsklipp under säsongen som en del i min täckodling. Dels för att skydda jorden så att det inte så mycket fukt dunstar och också för att tillföra lite näring. Under säsongen så har ju potatisen faktiskt vuxit förvånande bra med tanke på hur otroligt torrt det har varit. Jag kan säga att mina förväntningar är inte så himla höga faktiskt, för att plantorna har inte varit jättestora och de har inte sett så frodiga ut som de kan göra i en plantering som görs på sommaren, men där sommaren är fuktig och fin och så. Så vi får väl se lite grann vad det är som kommer upp nu. Det är ju långt ifrån så bra resultat som det kan bli en alldeles vanlig odlingssäsong när det faktiskt regnar lite grann under sommaren. Här ska man ju komma ihåg att i vår del av Sverige så regnade det inte på 2 månader ungefär. Så jag tycker ändå att jag får ge potatisen godkänt den här sommaren också. Det blir ju en hel del måltider ändå till vår familj. En sak som jag noterar med den här potatisen, det är att den är väldigt, väldigt frisk. Den har inga angrepp av skorv och en del av den potatis som jag tog upp från trädgårdslandet för en sommarskörd, den hade skorv. Och skorv är ett tecken på just att det har varit väldigt torrt i jorden. Men de här potatisarna, de är släta och fina. Jag ska se om jag hittar någon som är lite angripen så jag kan visa hur det ser ut med skorv. Här har vi en till exempel. Och här ser du att den är bucklig och har en slags skada i skalet. Och det är skorv. Den är fin på insidan så det här är ingenting som man behöver bry sig om särskilt. Man äter upp de potatisarna som är skadade först. Det är många som undrar över potatisblast och jag passar på att svara på den frågan på en gång. Kan man använda potatisblast i sin odling till exempel som en del av täckodlingen eller gräva ner som ett material i trädgården som blir till kompostjord helt enkelt när maskarna äter upp det? Och svaret är ja, det är ett jättefint material och ofta ger potatis väldigt mycket material också för det är mycket blast. Ovan jord. Men det man ska se upp med, det är blast som är angripen av potatisbladmögel. Hur det ser ut, det kan du se i en video som jag länkar till här. Om man ser den här typen av skador på sin potatisblast, då ska man samla ihop blasten, lägga det i en säck och köra till återvinningen, till sopcentralen helt enkelt. Alternativt bränna det i den egna trädgården. Det materialet är inte tjänligt liksom som gödning till jorden för det kan sprida den här smittan vidare. Det här potatisblasten, den ser jättefin ut så den får återgå till jorden i form av täckmaterial
till bädden som ska producera någonting annat nästa år. I år är jag glad för en liten men naggande god höstskörd av sommarsatt potatis.